Ja, då står jag här med Pontus Westerholm efter förlust i Malmö Arena mot Växjö. Hur känns det med förlust idag? Det ser ut. Släpp in för många mål i den här matchen igen, så det är verkligen något vi behöver jobba på, men det ser bra ut framåt när vi gör 5 mål. Hur ska ni förbättra den alltså defensiva delen? Nej, det gäller att jobba på våra grunder och att vi får in det i ryggraden vad vi ska göra sådär, så ja, det håller inte att släppa in 6 mål på hemmaplan. Man ska vinna om man gör 5 mål liksom. Precis. De båda sista målen här, de kommer väldigt sent i liksom perioderna. Är det för att ni inte orkar hela vägen? Nej, absolut inte. Utan det är slarv från oss. Och båda är väl en man mer, men vi ska göra det bättre. Alltså 6 mål på hemmaplan och släppa in 6 mål generellt, det kommer aldrig hålla. Utan det måste vi verkligen jobba på nu de 2 sista veckorna här. Du har fått lite personlig utdelning de här i Skåde Cup Trophy och även här nu på hemmaplan. Hur känns det för dig själv? Nej, men det är klart det är skönt för självförtroendet och kunna hjälpa laget och bidra framåt. Så det är väl skönt. Det känns som att det här spelet går lite i perioder. Har ni en bra period framåt så har ni en dålig period bakåt. Har ni en bra period bakåt har ni en dålig period framåt. Känner du igen vad jag menar? Jag vet inte, vi måste analysera hur vi släpper in dessa målen liksom. Det håller liksom inte, jag vet inte hur många mål vi släppte in dessa matcherna, utan det är något verkligen vi måste ta tag i och ja, det håller inte som sagt att släppa in 6 mål liksom på hemmaplan.